Lisa Pauchon is a pedagogical consultant and contributes to the problem-based learning program at the Department of Medical Sciences. All students participate in the problem-based learning program, and some students also go on to work as problem-based learning supervisors. So why did the medicine program adopt the problem-based learning approach? Man fick kritik för att man hade för lite studentaktiverande arbetsformer. Och de som anställer läkare, landstingen och andra instanser, ville att de utexaminerade skulle bli bättre på kommunikation. Och då ville man införa någon sorts arbetsform där studenterna tränade mer kommunikation och samtidigt var mer aktiva som studenter. Problem-based learning is a learning philosophy where students work in groups with a supervisor and meet for a couple of hours a week. The group is given a case which is based on a real-life scenario with which to work. Och så börjar jag inventera i diskussion med sina gruppmedlemmar. Vad kan vi redan om det här? Vad förstår vi om det här? Och vad kan vi inte? Var går gränserna för vår egen kunskap? Och utifrån de gränssättningarna så ställer man upp då frågor. Lärandefrågor eller inlärningsmål, det kan kallas lite olika. Som gruppen sen jobbar med. Och sen ungefär en vecka senare, eller åtminstone några dagar senare, när det har funnits tid att läsa och fördjupa sig i det här ämnesområdet, så träffas gruppen igen och diskuterar vad de har hittat för svar. Problem-based learning is not only used in the medical sciences. It can be implemented in a course, a program, or at the entire university. So what were the motivations behind developing problem-based learning in general? Man ville aktivera studenter mer i sin utbildning och få bättre läkare var ett mål då. Man ville att de skulle bli bättre på att söka kunskap, bättre vetenskapligt förhållningssätt och att de skulle tränas i kommunikation under utbildningen och jobba mer likt, så att säga, yrkesrollen. What students experience as benefits are that they can see where they are in relation to their peers and get support from their group members. Och sen får de träna många generella kompetenser. Så de får träna på att formulera sin kunskap, träna på att komma på hur lär jag mig, höra hur andra resonerar om hur de har lärt sig. De får diskutera källkritik, vad har vi använt för källor, vad har vi hittat svaren, tror vi på Wikipedia, är Wikipedia bra som en start eller ska vi gå vidare? Det är många olika aspekter som kommer med i det hela. In Lisa's experience, students who work as supervisors are valuable as a resource for their peers and other teachers who are becoming supervisors. Vi har ganska många studenter som är handledare, basgruppshandledare inom PBL för tidigare årskurser än sin egen då. Och de är ofta väldigt uppskattade därför att de är närmare studentsituationen och kan förstå och se vad det man tycker är svårt och hur de kan stötta och aktivera i det hela. Och de har varit väldigt värdefulla. Både i så att säga, systemet där de är handledare, men när de har gått handledarkursen. För jag håller då i handledarkurserna. Och på de kurserna, när det nu på senare år då har varit studenter som själv har erfarenhet av att vara studenter i PBL. Att ha dem som kursdeltagare är väldigt värdefullt. Därför att när de säger hur någonting funkar så hör de andra kursdeltagarna det med mycket starkare röst, eller hur ska jag uttrycka det, än om vi kursledare säger det. Så vi kan beskriva hur det funkar, men om det kommer liksom från hjärtat på någon som har upplevt det själv så ger det en dimension till.